längst också. Riktigt. Så han behöver få upp den här snart. Snart blir det bäckmörkt. Oh, hej! Lost! Fuck! Okej. What is it? Ja, fy fan vad coolt! Vilka coola fiskar det är. He's coming here. Oh yeah. It's here. Yeah, that's it. Thank you. Blir de till... Fan vad ett fiske då. Vad grymt. Hur många har vi haft på? Du har haft 3. Det är tredje.
Jag fick med det där. Snyggt. Där fick vi med. Snyggt. Like the last day. Fan vad gött det är att drilla i flipflops. Det är bra ju. Halkat inte. Bra ner. Olof hade sitt bete i 1 minut så small det en. Jag tror det fan det var 30 sekunder alltså. Ja, helt sjukt. Någon har suttit hela förmiddagen. Jävla festar. Magiska fiskar. Bra då. Mycket bra jobbat. Det är galet ju. Franklin, I think it's good for him to know how I felt yesterday. Yeah. Turning over. Olof is a good mycket bra. Ja. Nej, jag tar i lite nu. Yeah. That's releasing. Good work. Can you hold him with me? Got it. You're back. Ta bort för. Hold and the rate is better than come back. Håll hårt i spöet. He's going. Se upp för motorn. Du kan.
corner, yeah. Okay. Bra, keep the pressure. Fuck, that's a big fucking monster. Entire. Yes. You hold. Yeah. Hold on anything. You hold on. Put the rod back there. Go back on the rod. Hur kan man ta den? You hold it like Jürgen, you know, because this is too big to hold like mine. Dra upp den hårt. Come on! Ah! Fuck!